Men Marielle, vad är bra med att ha ett syskon? Nej, precis. Det är jag. Ja. Du, vad jag frågar? Ja. Min syrra, hon singer. Ja. Nej, långt bort. Vad menar du med, vad gör vi? Nej, nu tycker jag vi kör igång. Nu kör vi igång. Ja, nu blir det skräck! Har du ett syskon? Hade du kunnat... Nej, vad fan ska jag säga? Marre, har du ett syskon? Ja. Hade du kunnat para ihop ett syskon med varandra? Det var inte det! Vi ska i alla fall få träffa 6 stycken systrar här på Södra Latin. Och vi ska försöka para ihop dem med varandra. Vilka syskon tillhör varandra? Vilka är samma släkt? Vilka är samma familj? Det ska vi ta reda på idag. Marre, ställa out. Jag har en taktik. Min taktik går ut på att jag ska para ihop dem och sen ska jag se deras kemi med varandra. För att jag tror att syskon har liksom en intern kemi. Jag tänker först att jag bara ska skanna era ansikts... Är det någon som har så exakt identisk näsa? Vi börjar lätt. Okej, vi börjar med sina. Vi tar er två. Skulle du säga att du är attraherad till henne? Vad heter du? Leoni Isolde. Ska du säga att jag attraherar till henne? Leoni Isolde. Fan, det funkar typ. Jag hade velat att ni kramar varandra igång. Om du var gay, skulle du liksom säga så, om en så här, I would hit that. Det var lite stelt. Ja, det skulle det. För jag tänker att då blir det ju incest om det är din syster. Okej. Jag känner inte riktigt kemi än, men om vi testar så här, ni får gå på en rad bredvid varandra. Om ni två börjar gå liksom. Jag känner att ni är lite samma aesthetic. Och är ni inte? Ni har fan samma ögon! De har samma ögon! Alltså det är lite samma energi. Okej, ni är era syskon. Ni är era systrar. Vi tar tillbaka er två. Är du gay? Fan. Okej, fram med er två då. Ni två är ju samma längd. Vad är din syras favoritmat? Tacos. Vad är din favoritmat? Korvstroganoff. Det var lite så här betrayal meme här. Vad är din favoritfärg? Rosa. Grön. Oh my god, det känns som att det är alltid motsats. Får jag fråga vad deras mamma heter? Krama varandra en gång. Skulle du säga att din mamma är en milf? Ja. Nej. Är din mamma milf? Ja. Hur gammal är du? 16. 16. Kan han få tvillingar? Det är ju helt sjukt om det. Är din mamma milf? Ja. Fan, det här är ju fan helt omöjligt. Varför alla milfs? Får jag lukta på er? Och ni heter? Saga. Smilla. Du och du. Ni är systrar. Jag parar ihop er så länge. Ställ er längst borta där. Det kommer vi verkligen absolut inte att tatuera. Min mamma tillåter absolut inte tatueringar. Din mamma tillåter inte tatueringar? Men nu känns det bara som att hon fuckar med mig. Okej. Vi kollar på ögonfärg. Ni har ju verkligen exakt samma ögonfärg. Gud, man kan ju inte skaffa en tatuering på en hand om ens mamma hatar tatueringar. Fan, det här kan vara ett syskonpar verkligen. Men jag tror att det går ju inte på något annat sätt. Vänta. Jag ser liknande drag. Verkligen. Vi får ni två komma fram här och så vill jag att ni kramar varandra. Skulle du kunna krama henne? Nej, man kramar inte. Det var alldeles för friendly hug. Man vill inte krama sina syskon. Och så skaka hand en gång. Och så här, har ni en handshake? Kör en handshake.
Det är lite familjärt skratt. Familjeskratt. Kan ni två krama varandra? Det här är mitt svar. Om alla radar upp sig nu. Här är mitt svar. Jag känner mig ganska confident med mitt val. Alltså jag tror fan jag kan slå Marre alltså. Jag tror verkligen Marre hissar inte på det här. Aj, nej. Det här ser så jävla rätt ut. Jag är så fucking nöjd med mig själv alltså. Okej. Okay. Vad ska vi stå då? Stå här. Vi är 100 p. Jag har gissat exakt som sagt. Nej. Jag ska fram den. Om vi står tillsammans med ett tillstånd. Nej! Fan vad bra vi är. Det här är The Cool Sisters of Södra Latin Club. Snattar en förening. Tycker ni? Ja! Det var allt för oss. Och hej då! What up? Mitt namn är Kalle. Jag är Petters storbror. Petter frågade mig om jag ville hålla i brevlådan den här veckan och jag svarade självklart nej. Efter att han bönade och bad på sina bara knän så kände jag help another bro out. Så därför ska jag nu svara på era frågor som ni har skickat in angående syskon. Ja, nu är den här brevlådan. Ja, nu ska vi se vad ni skrev. För nu ska vi läsa alla era brev. Är det okej att ligga med sin stepsyster? Självklart är det okej. Se till att filma bara. Vad är värst? Att vara kär i en syskon eller någon i sin klass? Definitivt någon i sin klass. Har ni hört era syskon ha sex? Ja, många gånger. Och jag älskar varje sekund. Kom in! Kom och ge pappi en kyss! Åh, oh, hej! Åh, oh, vad trevligt. Jag håller på att svara lite frågor här. Är du med det här? Bort! In i köket! Vem vet mest? Stora eller lilla syster? Ingen av dem. De är båda kvinnor. Bästa minnet tillsammans. Finns inga. Vem är Nepo Baby i slaps? Får man ha en trekant med ett syskon? Självklart får man det. Titta varandra inte i ögonen bara. Ja, det var allt för brevlådan den här veckan. Hoppas ni har gillat det. Se till nu att få en fin samling. Då ska jag sitta här i min ensamhet. Så! Du behöver inte ha tur med oss, utan du behöver inte ha tur med oss. Du behöver inte ha tur med oss, utan du behöver inte ha tur med oss.
klubba, bubba och klubba. Vem är bäst? Vem är bäst? Vem är bäst? Vem är bäst changed my life? Vem är bäst is the reason for my success. God bless the Norbert brothers. Slavs Productions. Okej. Vem är viktigaste barnet och den enda favoriten? Minns ingen här. Och det är dags för er att fatta skiten. Sist på plats, min enda familjens mittpunkt. Ingen press, jag simmar lugnt, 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 lugnt. Mittpunkten, ja den var ny. Du, när jag såg dig började jag nästan spy. Den riktiga mittpunkten har kommit hit. Kan inte ni fatta, det är jag som är familjens elit. Okej, okej, hörni, mycket snack, lite verkstad. Vi alla vet vem som är bäst. Först på plats och syskonskaras boss. Det var jag som kom undan med topp päronens kalvados. Syskonskaran, yeah. Vem är bäst, vem är bäst? Vem är bäst, vem är bäst? Stor och liten utan några besvär. Ingen minst mellanbart, du blir glömd din mataffär. Lika fan när du söker på mammas bröst. Så himla introvert, använd din röst. Håll käften, idiot. Du var ett misstag och du ska inte säga skit. Du kan inte ta ett simtag. Pratparna båda två, håll käft, motherfuckas. Jag spelar alla instrument, ni spelar bara maracas. Ni båda förtjänar att dö. Hoppas ni hamnar i en evig jävla bilkö. Nu kommer mamma, pappa. Ni måste vara tysta, sluta snacka. Hörni, sluta bråka nu. Ja hörni, snälla, sluta bråka. Vill ni veta vem som är bäst eller? Er mor är bäst. Nej, nej, nej. Er far är bäst. Ja, sängen, ja. Nej, kom hit. Nej! Nu ska jag ställa syskonfrågor till Södertid. Han är en tia, men han är din bror. Fem. Vad är det? Skulle ni helst vara syskon med Donald Trump? Eller med Petter från Skrams? Petter. Petter, varför då? För det är Petter. Han verkar trevlig. Nej, jag håller inte riktigt med om det. Jag håller inte med om det. Vad var ditt senaste syskon? Oh, det var riktigt jävla. Det var... Hur mycket yngre var den yngsta? 16. Okej, det är en liten liten. Ja, hur känns det att vara med honom då? Du måste gå för att se hur skit. Bara skit. Är du kär i ditt syskon? Får man vara det? Alltså... Varför känns det skit? För att vi är med. Om det är bonus syskon. Ja. Är jag syskon eller syskon?
Thank you.
Bra!